Jag gillar att den är röd. Ja, jag håller med dig nu då bara för att det är min bil. Men de är snygga som blåa med och de är jättesnygga som guld. Och de är fan med rätt snygga som brun med. Men det är ju svart som alla vill ha förstås och därför kostar de ju så mycket. Och de är kanske snyggast och det är ju en Bandit för all del. Men fan, jag har lika gärna en sån här, det är 100 000 mindre. Nu kommer det så att du köpte den här då? Ja, men har man sett nu blåser vi snuten så det behöver väl inte ha mer förklaring än så. Hallå, hallå. Hej Douglas, välkommen hit. Hur är läget med Kalle då? Det är mycket bra. Jag är ovan att se det, för annars har du ju alltid toppluva och det fryser och det är... Ja, men det är ju vintertid där vet du. Nu är det ju annan säsong. Men vi har ju träffats flera gånger på Speedweekend ju. Jag vet inte om man vågar prova idag för då kanske jag inte får köra något imorgon. Om den exploderar. Det kan bli en spektakulär död imorgon, hoppas jag. Ett eldklot över mållinjen är ju önskedrömmen, men vi får se. Och då har du kört Audi och sen Cadillac och tidigare i år då överraskade det mig att komma med motorcykel. Vet du? För Cadillac går för sakta och motorcykel var ju jättekul. Och det var premiär med en nytrimmad motorcykel och premiär på is med motorcykel nästintill. Men det var ju fantastiskt, jättekul. 168, det låter inte så märkvärdigt, men det var ensam på isen där ute, det var fränt alltså. Det var lycka. Men jag fick aldrig någon 170 även om jag tog is mycket jag orkade. Men det gör ingenting, det var jävligt roligt alltså. Och jag tror jag har 200 i varje däck. Och jag kapade ju de här till hälften uppe på isen för då gick ju inte att köra över 130 när de var dubbelt så långa. Men sen såg jag ju de andra där uppe och de hade ju inte alls så här mycket dubb. Jag kan nog ta bort hälften och då förhoppningsvis går det väl fortare då. Det kan jag rekommendera alla, sätt på dubbdäck på hojen och ut och kör bara, det är ju fan superfränt. Ja, jag tänkte vi skulle titta lite grann vad du har i ditt garage. Du har lite projekt kan man säga. Lite för många kan vi säga. Men vi kan ju börja här borta då. Vad är det för hoj? Honda XR 600R 87. Vi kan sätta på sadeln så det ser lite snitsigare ut. Vad ska du göra med den här då? Nej, jag vet inte. Köra eller sälja. Sälja tror jag faktiskt. Men det är en bra hoj, den är ganska fin och ja, det får folk avgöra själva i och för sig. Men... Där. De går gött de här. De går nog jävla gött alltså. Men han är lite seg att kicka. Men det finns sån här pysventil på den här. Och nu ska vi inte prova att starta den för då får jag skämmas bara. Men den, om det är någon som är intresserad så hör av er till Douglas för den kommer att säljas. Men det här tycker jag är lite mer spännande. Det är en Chrysler 1970 300 Hurst. Så det här är ju Hurst endast skophuv. Det är plast. Plasthuv på stålskelett. Glasfiber. Och för de som är Chrysler-kunniga så är ju det här det fräckaste nästan förutom hemin är klart. Men det är ju, ser man på grenurerna här att det är ju en sån kallad då Chrysler 440 High Performance. Den heter till och med TNT på Chrysler-språk. Den heter Magnum på Dodge och Super Commando på Plymouth-språk. Men den här heter 440 TNT. Så det är 375 hästars motor. Och den går fint. Sen är det inte så fint runt omkring här men det får nog vänta. För det som är härnäst nu då är ju lackering. I juli kanske. Och så inredning finns. Någorlunda bra. Underan bra. Lådan är bra. Motorn är bra. Bakaxeln är bra. Så det är lack som är grejen. Och sen har jag nya kofångare. Lite annat smått och gott. Så det blir en kul åkbil det här. Men det här jävla lackerandet är ju ett trassel. För jag tror ju att allting blir klart på 3 veckor. Men så är det ju sällan. Men är han bara lackerad så är det snart gjort att sätta ihop skiten. Och grejen med den här är ju att den är ju ovanlig. De gjorde bara 500 stycken såna här. Och anledningen till att det blev så få var delvis att Chrysler trodde att Hurst skulle promota bilen. Och Hurst trodde att Chrysler skulle promota bilen, så vitt jag förstår. Så ingen promotar bilen utan de sålde bara 500 stycken. Men det är inte därför jag köpte den. Jag köpte den för att den är så jävla cool och att den har den här motorn. Att det är high performance motorn. Det tycker jag är spännande som fan. Och sen är det krängningshammare fram och bak. Det är diffad bakaxel. Det är 323-utväxling. Det är värsta fjädringen som fanns. Och sen skadar det inte att det är skop heller. Det gillar jag i alla fall.
Och sen är det ju såna huvudlås original här då. Så den har allt som jag vill ha, för de här bilarna är fantastiska att köra med. Och särskilt när de är det här utförandet. I övrigt är det en vanlig Chrysler 300. Inredningen är Imperial. Alltså skinn från en Imperial. Så det är från Chryslers lådor det som fanns. Det finaste de hade kan man väl tänka sig då. Och sen är ju det här special. Den här delen. Det här börjar ju vingen. Och så har koffertluckan är ju helt i glasfiber. Och där är det ju som en ingjuten vinge i. Den har jag inte här nu tyvärr, men den är ju häftig tycker jag. Den är vit alltså. Wimbledon White tror jag den heter, den vita. Och sen är det guld. Och jag kommer nog fläska på mig lite mer guld än vad det är original. Den gulden som är original på den här är lite beige. Så jag kommer nog fläska på mig lite mer guld. Och sen har vi ju det här, ett jävla sorgebarn som har stått här hur länge som helst. Förmodligen kommer jag sälja den här som han är. Det är en Dodge Coronet 55. Med modern framvagn, Mustang 2, kuggstångstyrning, servo, skivor, big blockfjädrar. Lite ombyggd ram i fram där då förstås, eller nybyggd. Annars är det en rätt bra bil, den är rostfri. 8,75 bakaxel. Ingen motor, ingen låda, men det finns det också om någon skulle vilja ha det. Men den här vill jag sälja. Och det är en helt ny inredning med till. Så att är det någon som är intresserad av ett kul projekt så är den här till salu. Och sen har vi den här då. Som är en före detta svensk brandbil. Men det kunde jag inte heller låta vara i fred riktigt förstås. Utan flaket har jag köpt till då, för det var ett skåp i bak. Så det lackeras allting inne i hytt, allting som målas. Jag får plocka ur all inredning. Sen kunde jag inte låta motorn vara i fred heller, utan då hade jag en van som jag krockade. Så nu är det 99 350 Vortec och så blir det 480 e-låda, overdrive alltså, vilket är bra för det är hård utväxling på en sån här. Och så frihjulsnav. Och lackering här med då. För att man kan ju för fan inte åka runt med en brandbil heller. Det blir lite löjligt va. Han har gått 1,7, han har stått i ett garage hela sitt liv. Bättre ämne kan man inte hitta. Men ja, sen så det blir gjort också. Men sen så har jag höjan också, sätta på andra däck. Det kan vi kolla på här. Och så blir det sådana runt om då va. Jag är breddat fälgarna lite här som du ser. Bara för att jag ska fylla ut lite bättre va. Så sådana här blir det runt om. Och det är dubbla i bak då. Så det blir väl coolt. Det här är ju också något som spårar ur fullständigt. Köpte jag i Norrland för, jag vet inte, 5-6 år sedan. Jag vet inte. Rostig som fan var han. Så det har jag lagat då. Jag har fått lite hjälp med rostlagningen. Och sen har jag renoverat hela underredet. Alla bussningar, alla bärarmar, alla bromsar. All stötdämpning, all fjädring. Bytt motor till en Cleveland. 2V visserligen, men ändå. C6-automat, nyrenoverad motor, nyrenoverad låda, nyrenoverad bakaxel, diffbroms. Inredningen var okej, ny matta. Och så det blir trä i flaket. Flaket är slarvigt lagat med flit kan man väl säga för att det ska bli trä allting här. Något bränt trä har jag tänkt mig. Hur du nu så lyckas böja brädorna över hjulhusen där, men det kanske går med lite våld. Ja, jag vet inte, jag får ha lite snickarhjälp till det kanske, men det kan bli coolt. Jag vill nog ha trä i botten, jag tror det blir läckert. Ja, men El Camino är ju kul, men Ranchero kanske är lite roligare ändå för det är det inte så många som har. Och sen den här modellen är ju helt uflippad, det är som någon jävla Lincoln med flak. Det är ju galet alltihop. Kolla fronten på den bara liksom. Det är kanske inte alla som gillar den här, men det är kanske därför jag gillar den, jag vet inte. Jag vet inte hur fan ska man uttrycka det här, det är ju knasigt för det här är ju inte vacker. Men jag vet inte, det kanske är någonting med att man gör något som är så fel så det blir rätt. Det här är ju inte rätt, men jag vet inte vad det är. Jag gillar dem. Jag gillar de här Lincoln-bilarna från 70-talet med. Jag har haft flera stycken sådana. De är ju så overkill så det blir fränt på något vis. Alltså bara de här. Ah, det är snyggt. Sen har jag ju valt att sätta lite skop som inte är remare naturligtvis. Boss 429 Mustang-skop eller vad det nu ska föreställa. Skop är jag ju svag för. Ja, jag tror den blir cool. Jag tycker den blir rätt så cool. Fälgarna blir rätt bra tycker jag faktiskt. Det tog 8 timmar att maskera de här jävlarna. Men de blev rätt bra, eller hur? Ja, men jättebra. Jag var någon EPA-snubbe, en kompis son som hade dem från någon EPA-projekt. Så det är 14 i fram och 15 i bak. Men jag tänkte på den här, där sitter det ju perfekt alltså. Ja, jag gillar dem. Men lite urspårat. Och kanske en begränsad kundkrets. Men det är väl inte därför jag gör ordning skiten i och för sig. Men den här tror jag måste sälja för jag har för mycket grejer. Det här är ju en Caprice 89. Polisbil då. För de som förstår det så är de förstår det. Det är ju mycket bättre än en vanlig bil. Tyvärr så hände det ju en grej här. Det kom en gubbe och körde ut mitt framför mig som jag körde på då.
Och det här vet jag inte ens om någon vill ha, men det är ju fortfarande en polisbil och den är ganska bra. Den är ju rostfri i stort sett. Nu ska jag ta ur lådan har jag tänkt, för det är en helt nyrenoverad 700 i, det är riktig värsting. Som jag också vill sälja. Helt nyrenoverad 700 har gått 50 mil till jag kvaddar skiten. Och sen är det 350 TBI då förstås. Men jag kommer att sälja lådan separat i första tanken i alla fall. Sen om någon vill köpa alltihop så går det också bra. Men min plan är att jag säljer karossen för sig och motorn för sig och lådan för sig. Men vill någon ha alltihop så varsågod. Man är ju tidsoptimist kanske innerst inne, det är väl det. Trots att man har gjort det så många gånger så vet man ju att det här tar tid, men ändå så tror man att det här är snart gjort. Och den där var det inte så mycket att göra på, den har bara stått i en lagg och det är ju 15 år så det handlar väl mest om att väcka liv in. Sen pajar jag ju lådan så renoverar jag den och sen kommer jag inte långt innan det krockar och då luften gick ur mig lite. Nej, det får någon annan ta över om någon vill. Vad är det här för någonting? Det är en husbil jag köpte den för motorns skull. Men så kan jag sätta den där och så sätta lys i lamporna tänkte jag så det ser lite spexigt ut. Vad hände med husbilen då? Ja, den skrotade jag ner, det var bara skit. Men det var en 360 smålblock då och sen en 727 till smålblock och det är lite attraktivt om man vill sätta det in och kul. Jag har ju framtidsplaner också vet du. Lika många som står här ungefär. Trädgårdskonst. Fy fan. Jag hör hur dumt det låter när jag säger det. Men det ser lite kul ut att ha den där. Men här inne har vi något spännande. Men den här är lite speciell. Det är alltså en 2009 F450 Super Duty. Och den är ny. Den har gått 130 mil. Men du får inte filma om man inte startar nu för då blir det pinsamt. Det kan vara dåligt med ström. Det här är då en diesel 6,4 dubbelturbo. 350 häst. Går som fan. Ja, det är en skitkonstig historia. Den har stått i Puerto Rico troligt eller ej. Sen tror jag att det som var påbyggt här i bak det var en mobilmast. Så den har agerat tillfällig mobilmast. Jättekonstigt. Men så tror jag han kom till Sverige för att Ericsson var inblandad i utrustningen. Det är min gissning. Så det var fullbyggt här när jag såg han första gången. Men nu är det ju ingenting som ni ser. Men den kan ju bli något bra. Vet. Vilken bärgningsbil det kunde bli det här. Eller en krokflaksbil eller vad fan som helst. Men det är inga papper på den. Där har du problemet. Men han är till salu och om någon är intresserad och förstår sig på hur man löser sånt där med papper så går det ju att lösa. Allt går ju att lösa. Den är inte olagligt intagen men den är intagen i Sverige på fel sätt enligt tullen då. Jag kan dra alla detaljerna som jag har för den som ringer och är intresserad sen. Men det är inget fuffens, det är inget fusk, den är inte stulen eller någon sån här dumheter. Men det är ett lagom flak. Jag tror det är 5,5 meter bakom hytten här. Och då blir det ju lite bärgningsflak att räkna med. Man kan ju till och med ha en kran längst fram om man vill det. Så det vore kul om någon tog över det här och byggde något fränt utav en. Jag har ringt en del folk som har fått för sig att de ska sätta gammal hytt eller så här på och använda chassit då bara. Och det är också en idé förstås. Men ja, det är upp till var och en. Och här har vi då ett till saluobjekt. A-traktor från förr i tiden. Ingen motor att låda i nu men det finns om man vill ha med det. Och det går väl hårägaren sån här med antar jag. Den är ju rätt så snygg. Men framvagnen är renoverad på nu och den är ganska bra alltså. Den är inte kass under och det är lite jävla slarvsvets under och lite skit sådär. Men inget jätteallvarligt. Det går ju lätt att få bil av en igen tycker jag och det växer inte duetter på trän längre. Så. Men den här har inte varit igång på många år. Men den finns fortfarande kvar och det finns papper och allting på den. Det här måste vara det mest fotade grejen på Speedweek. Jag tror det. Ja, vi fick ju några diller, det var många år sedan. Fick vi diller, nu ska vi ha snöskotrar för vi fattade vad billiga de var. Alltså en snöskoter som är skit för en norrlänning, det är ju världens grej för oss. Man får ju mycket för 10-15 tusen när man köper en snöskoter alltså. Det blir så jävla högt styret så kör man fullt rattutslag då får man stå upp annars når man ju inte. Nej jag ska inte sälja den, det är ingen som vill ha det här skrotet men den är ju lite kul och vi har typ en snödag om året här nere så då får man väl ut och åka lite då. Ja, men jag gillar ljuddämparen, är det bästa på hela... Den är ju rätt så nöjd med. Nej, där fick jag av en kompis, Jocke. Han fick en bastub av och så tänkte jag vad fan ska jag ha den här till? Så blev det sådär. Jag kan inte påstå att allt är så jävla genomtänkt men ibland blir det bra. Men det här är ju det slarvigaste jag någonsin har gjort och det är faktiskt ganska kul ändå.
Jag hittade den hos en kompis och det var så jag började. Den är ju helt paj, den här bilden är ju helt super förstås. Men på riktigt är det fan nästan det roligaste. Den är för slö, men alltså den är ju jättekul fast det bara är skit egentligen. Jag vet inte om jag har filmat under huven på den här någon gång. Jag kan öppna lite. Alla vet väl ändå redan att det inte är någon jävla Cadillac under. Men det finns en anledning till det ena skopet där om man säger så då. Jättesmidig huvudöppning. Det här är ju alltså en Suburban under. Det här är ju Suburban. Och allt annat. Torpeden är ju Suburban. Fast, ja. 95 Suburban. Det var så det började. Jag mätte på hjulbasen. Och då skilde det sådär 5 centimeter. Och sen mätte vi inget mer. Såg jag ur hela golvet ur Cadillacen. Och såg av hela karossen på bilen. Och sen bara bunka på skiten och sen mätte vi inget mer utan vi bara svetsade fast skiten där den var ungefär. Det blev inte helt rakt men jag tryckte ner så jävla långt över så att det blev för lågt. Så jag fick ju sänka sätet här för jag slog ju huvudet i taket. Men det blev ju bra det med till slut. Någorlunda i alla fall. Ja, det får duga. Den är bra att köra, ser ut som skit men det är ju en Suburban som är 600 kilo lättare så den går ju faktiskt att sladda med på asfalt till och med. Det här är en Plymouth Fury 2 tror jag. 1970. Och det är ju inte mycket att ha det här men som man bygger racerbil så kvettar det ju liksom man är lite urslig. Och så är det 6 och det är ju inte så kul. Men det är manuell så då blir det ju en 440 här sen tänker jag. Och sen lite kraftigare fjädring och så manuell låda är planen. Och så inga krusiduller och ingen inredning. Inget tjafs, bur förhoppningsvis. Och så lite racerbil då. Det kan ju vara kul att bygga en sån istället för att vara så jävla... Du vet, det blir lite en annan noggrannhet när man bygger en racerbil tänker jag än vad det blir när man renoverar en bil. Det här kan man ju vara lite mer brutal och bara bygga en för ett enda ändamål liksom. Men ja, vi får se vad tiden... Om jag har tid. Men jag tycker det är en snygg bil. Och det är väl inte så många som bygger racerbil av en Fury heller kanske. Det här är ju min jobbbil då. En 01 Ford E350 7.3 diesel. Världens bästa dieselmotor. Förutom Cummins kanske. Men det är ju V8 det här och det är ju kul. Ja, det här gillar jag skarpt. Jag vill inte ens ha en diesel egentligen för jag krockade min gamla skeva vän jag hade. Och då skulle jag köpt en annan vän och jag vill inte ha en diesel som sagt egentligen. Men när det är 7.3 då kan jag inte motstå för de är bäst. De går aldrig sönder. Man vet knappt hur det ser ut under huvudet. Man behöver aldrig öppna den. Det är bara att byta olja och köra. Otroligt bra grejer. Det är ju en Lincoln Continental Town Car heter nog de här. Det är 460 så det är nog 77. Ja, den är intagen någon gång i slutet på 80-talet tror jag. Jag för mig det var något sånt. Så den här har inte skött så superväl. Men det är ju bara vad det är. Det är en ölbil och den är ju cool liksom. Det är ju en stor jävla flötig limousin. Jag gillar ju de här alltså. Vi hade en Cadillac ihop några stycken och sen så hittade vi den här och den här var en halv meter längre så då var slutsnackat. Sen att han var mycket sämre, det brydde vi oss inte om naturligtvis. Men nu är han snart klar. Alltså, den har ju stått still ett tag nu men vi tog motorn. Bytte... Ja, för det var nog grenrörsläckage tror jag som var anledningen till att vi tog motorn. Och det gick inte bara ur bultarna på plats så vi tog ur den. Och då bytte vi oljepump och kamdrivning och vattenpump när vi ändå höll på. Och så nu går han tipptopp, lådan är bra, bromsarna är bra. Det är bara lite T-snyggning och ja, skruva i inredningen egentligen.
Sen duger det nog att åka raggarbil den här. Det går ju att lasta in 10 pers där, det är inga problem. Men det är rätt tattigt byggt alltså. Den här jävla rutan i bak här vet du. Här ser du. Det är en liten limousinruta här så att säga. Och bakom den här är det en stor rutjävel. De har bara smockat dit en jävla täckplåt där. Så det var inte så noga vet du. Men den kommer nog avyttras med all säkerhet. Sen får vi se om jag gör klart det som ska göras. Lite färg och lite skit. Men, eller också kan kanske någon köpa den som man är. Finns det intresse så får de ringa dig Douglas. Så får vi se. Jag kommer ha 100 olika förfrågningar om det. Ja, men det blir lite intressant att se vad som händer. Du har mycket konstiga grejer, Kalle. Men det måste man ha. Eller ja, jo det är roligt. Nu är du, Kalle. Är det en bil som går att använda? Trans Am 1978. En Bandit fast en röd. Den här köpte jag väl för, vad kan det vara, 3-4 år sedan. Av en kille uppåt, vad heter det, Göran Persson kommer ifrån. Ja, det är bort Nyköpingstrakten va? Enköpingstrakten blir det. Skitsamma. 3-4 år sedan. Den har gått 18 000 mil bara tror jag. Jag tog den original katalysator och ljuddämpare från 1978. Bara det, varför har inte någon tagit den det? Det är det första man vill att det ska dåna lite, tänker jag. Men jag är tacksam för det, för den var orörd bil, oförstörd. Lite sliten, men bra. Jag har bytt alla bussningar till polyuretan. Och sen har jag inte gjort så mycket mer. Bytt fälgar. Det sitter såna här, det är inte de här Beehive på den här, utan det är de här Rally 2 tror jag de heter. Men de här hittade jag hos en kompis och de tycker jag är lite fräckare, så de satte jag på. Sen är han ju lite trött. Det är Olds 403. Men det är en ändring på det jag har tänkt med den här 6 liters motorn där inne i vårtecken. Och så manuell låda. För av någon jävla anledning kan jag inte lämna någonting orört då va. Den här går jättebra att köra med, men det är bara 200 häst och det räcker inte till riktigt. Den är en cool bil, då måste den gå lite coolt dock. Om inte jag är helt felinformerad så såldes de med Olds 403 i Kalifornien och andra high altitude states, så stod det i beskrivningen. Den här motorn hade väl kanske lättare att anpassa sig till miljökraven gissar jag. Och sen hade den en annan vridmomentskurva. Det är vad jag tolkar det här som. Så är det i alla fall. Och det är en Kalifornienbil och den har aldrig varit rostig i någon utsträckning. Jag har lagat lite grann. Det är originallack så vitt jag vet. Och den är sliten men den går jättebra den här. Jättebra att köra. Går att köra fort som fan men den är lite slö. Vi kan åka en sväng. Det här är ju först och främst utseendet, men sen är det alla F-body, alltså Camaro och Trans Am och Firebird och de här. Det är en bra, välbalanserad bil. Och gillar man att sladda så är de väldigt lättsladdade. Det är lätt att känna balansen i den tycker jag. Första gången du åker i en sån här bil kan du sladda ett helt varv i en rondell. Bara för man känner direkt var den är bilen. Det blir inga konstiga överraskningar. Och det är väl det som jag tycker är roligast med att köra. Det går att köra den här i 150 på motorvägen hela dagen. Det går hur bra som helst. Jättebra bil. Jag tror inte jag folk fattar riktigt jävla bra de här. Supertrevliga att åka i. Sätena är sköna. Ja, det finns ingenting att klaga på. Jag skulle aldrig byta bort det här mot en modern bil. Det finns inte en chans. Jag gillar att den är röd. Ja, jag håller med dig nu då bara för att det är min bil. Men de är snygga som blåa med och de är jättesnygga som guld. Och de är fan med rätt snygga som brun med. Men det är ju svart som alla vill ha förstås och därför kostar de ju så mycket. Och de är kanske snyggast och det är ju en Bandit för all del. Men fan jag har lika gärna en sån här, det är 100 000 mindre. Jag har ju sett en grej bakom det här med en funktion för design. Öppningen till dörren, den vita dörren där. Ja men du, ta inte med det. Usch, så där ser det inte se ut. Det är bara att en latmask som bara sågat upp så det går att använda. Det är den bästa öppningen jag har sett. Det är gjort på 10 minuter och ändå så ser det ut så där. Fy fan vad dumt. Ja. Det är jätteroligt ju. Det är bra att du kommer hit, jag får skämmas lite över sånt där. Vad helvete är det här för någonting? Det är en husbil. Det köpte jag för motorns skull. Det är Dodge-chassi så det var 440 727. Så det var bara därför jag köpte den. Men i vanlig ordning så blir man inspirerad när man går in i den här för det finns ju lite kvadrat. Och den här i Sverige 79 då var du nog kung på campingen va? Tror du inte det?
Jag gillar dem alltså. Det här är husbil för mig. Men du vet, komma in på Böda med den här. Ta inte med det att jag sa Böda. Jag vill inte att folk ska veta om att jag vet vad det är en gång. Kolla här då. Cityphone. Fick du telefonen? Jag frågar mig inte, men det är ju något alltså. Oj. Oj. Så. Det är bara plast, vet du. Men det var lite trassligt att få hem, men jag fick ju ringa en riktig lastbilschaufför för att få hem det här schabraket. Ja, jag blev supersugen i början att bygga något, men det går ju inte för fan. Vilket skit det är, husbilar, usch. Jävla rackar alltihop, billigt skit. Men så det var en husbil så det var en sån här, det tycker jag. Ja, men du kan ju ansluta telefon. Hoppa det. Det är inte mycket att ha, det är sopor alltihop, men bara för att få en liten bild av hur det ser ut. Kom med in. Sitter du på förarplatsen når du inte passageraren. Så pussas med frugan får du säga att en har kommit över en sväng. Ja, vilken kung på vägen, förstår du. Fy fan vad coolt. Och här kan du sätta vad du vill, motormässigt. Det är ganska gott om plats. Det var ett redigt hål, hör du. Ja, vi har sågat lite här också. Det är ju alltså en Dodge. Det är 8 ton totalvikt på den, ungefär. Så jag menar, om någon är sugen på att bygga som cab over engine så är det ju kanske det ultimat. Jag vet inte, men eftersom förarplatsen är så långt fram. Det är bara att gå och lägga sig. Har du en kort chaufför kan du sova där när du åker. Och det var ju på den här tiden när det var lite stil på grejerna med. Trä, vet du. Eller trä och trä, men det är ju snyggt ju. En husbil idag är ny, den är ju grå inuti. Hur tråkigt som helst. Men du ser hur det ser ut. Det får ju bygga allt utifrån och in liksom. Oj. Ja, nej, det blir nog aldrig mer en husbil det här, men det kunde bli något annat kanske. Är du trött nu? Nej då, jag känner mig pigg. Och nu har du fått vara sladda med både Cadillac och... Ja, men det är sånt som lyfter upp vardagen lite gummirök och så vidare. Ja. Jätteroligt att jag fick se din samling här. Du, det var trevligt att du kom, Douglas. Jag tänkte att det finns inte något att visa upp här, men det fanns det kanske ändå då. Men nu har du lite press på det. Ja. Nu ska du ju fixa... I höst då ska det vara lite lackerade grejer här. Ja, och sen hitta jag lite andra grejer som jag också vill titta på. Inga problem, du är välkommen där som helst. Ja. Kommer jag förbi där sen. Och så ska jag ta med mig designen på dörrhålet där sen. När jag bygger hemma. Ja, visst. Tusen tack för din tid. Tack så du ha, Douglas. Sen syns vi sen, Kalle. Det gör vi. Hej på dig. Ha det bra. Hej då.